Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Sin 20:e raka säsong i näst högsta serien. Hertberg för Sundsvall mot Bakkala. Första avslutet den här matchen i tur också läge. Sundsvallszonen, Deschamps. Till Pispanen. Pispanen, Deschamps och så läge där! Deschamps, vem hittar han och spelar? Han söker Burt. Burt håller i pucken. In mot Oskar Chandler och så har vi in två! Bra passning över till Oskar Engsund som skjuter utifrån pucken. Vart är den? Den är låst! Det är mål! Kinisjärvi. Upp mot Hertzberg som har med sig Kärgård. Kärgård kan skjuta mål! Styrman. Och så slarvar Burt. Bra läge för Sundsvall och mål! Och så ramlar en Oskar Chandler. Kinisjärvi fram mot Hertzberg! Och vad läckert! Och vilken väg! Kärgård vurpar omkull men Oskar Chandler pulsen vågar inte riktigt fram. Nu kommer Kinisjärvi att spela Mattsson och det läser Widström. Men där har vi den! Försöker han nå Kristoffer Persson. Sundsvall igen. In med pucken i mål! Och Sundsvall gör 4.